Alltså jag försökte ju tillsammans med Emil då att skapa en bra, fin relation och det blev till slut att vi funkade ju bra så som vänner, men det rann liksom ut i sanden lite grann och avståndet gör ju sitt. Och om man då har både jobb och hem och så ska ju allting fungera lite smidigt och det är inte alltid det gör det fast man skulle önska, så att det blev inte riktigt som tänkt, men vi försökte i alla fall i 10 månader så en bit på vägen, men det räckte inte hela vägen. Inte mer än vad jag har med de andra som var med i huset, de andra deltagarna. Vi pratar ju där emellanåt och idag pratar och älskar varandra, god jul och gott nytt år och lite sådana grejer emellanåt att det dyker upp något speciellt. Det vet man faktiskt aldrig. Om jag inte hittar någon som känns rätt för mig och det skulle dyka upp ett spännande program som kanske skulle passa mig och den åldern som jag befinner mig i, så är det inte helt omöjligt. Ja, det är ju en utmaning. Det kan man ju säga. Det är någonting helt annat, precis som du säger. Så att de ställde olika frågor till mig på telefon som jag skulle svara på. Och det gäller ju att svara rätt på så många som möjligt för att kunna komma med så att säga i den här gallringen. Och sen blev det ju så att jag kom med. Och det är jättespännande och såklart sa jag ja, sa med en gång. Och sen kom tankarna efteråt. Okej, okay. Ja, men det är verkligen utmana sig själv. På många sätt. Det var ju väldigt brett så att säga när det gäller olika kategorier och så att, men det skulle väl vara i alla fall det som handlar om kroppen rent idrottsmässigt, kanske dans och olika typer av sporter och även när det gäller skelett och muskler och sådana grejer. Men det är inte så att man kan få direkt det man önskar. Men man kan ju alltid hoppas. Fast inte när det gäller någonting med så här kemi eller fysik. Det är väl inte mina favoritkategorier precis. Man kan ju plugga lite, men det är väldigt kort tid från när man får reda på att man ska vara med till att man är med. Så att den kunskapen som man besitter, det är väl egentligen den kunskapen som blir aktuell när man väl är där och speciellt också i den situationen man befinner sig i, när man känns lite utlämnad, lite nervös på ett sätt, liksom inte kanske bekväm direkt, så blir det ju att det är den kunskapen som sitter ordentligt, det är ju den kunskapen som man får använda sig av och inte liksom någon nyvunnen kunskap, tror jag kan bli svårt i den situationen när man ändå har en stress inom sig samtidigt. Alltså jag testade olika quiz, både så här brädspelsquiz och även quiz på telefonen och testade olika kategorier och var mer uppmärksam på information. Även om jag brukar alltid hålla mig uppdaterad och aktiv och så med nyheter och sånt, så jag tänkte inte det skulle vara ett stort problem. Men sökte friska upp minnet lite grann med historia och kungar och lite sådant. Absolut, det tycker jag. Han är väldigt avkopplad och trevlig och folklig och han var precis så som man upplever honom i TV, så är han även bakom scenen, så att inte någon spel för galleriet eller så, utan han är verkligen, känns väldigt äkta, väldigt, väldigt trevlig. Ja, det gjorde jag, de var jättetrevliga. Jonas von Essen, jag försökte och komma åt hur han hanterar kunskap, vilket är ju väldigt spännande, och ställde lite frågor till honom runt det och hur han tänker och hur han hanterar det och om det är någonting man kanske kan anamma och ändra och kanske bli ännu duktigare på hur man både ska lära, som jag då är lärare, hur man ska tänka, kanske lära ut till elever och så vidare. Så att kunskap, det kan man aldrig få för mycket av. Så det var väldigt trevlig person, Jonas von Essen också. Alltså som jag säger i programmet så är jag önskan att åka till Las Vegas. Sen om det blir av eller inte, ja det står fortfarande i planerna. Men det är ju fortfarande en tanke och en önskan. Kanske det blir till hela resan eller så kanske det blir till en del av resan.